Bergsåker Tips-TV. Hej på er och välkommen till Tips-TV Bergsåker som vi lägger ut under julhelgen och god fortsättning på er. Det rullar på oss, dagarna bara rinner från den och det är ju nya travdagar nästan var tredje, fjärde dag. Så det har varit en intensiv period på för oss på Tips-TV Bergsåker, men vi gör vårt bästa och kämpar på och vi kanske har en riktigt kul grej i den här travspegeln inför lördagstävlingarna som är Bergsåkers eftermiddagstrav då med V64. V75 går ju på söndagen på Örebro, men vi har ju en fin inledning här uppe på Bergsåker redan i avdelning 1 då vi har en jättefin häst som vann på Bergsåker för några veckor sedan. Men vi ska också nämna att Åke Svanstedt är här och kör och det är fantastiskt roligt att få träffa honom igen för oss allihop. Och vinnarcirkeln, den lär han säkerligen besöka. Den har väl varit inne förmodligen 1000-tal gånger i alla fall skulle jag kunna tänka mig. Men jag pratade om i första avdelningen, det var ju nummer 1 Leif som vi har bilder på Bergsåker här. Kördes då till ledningen ganska tidigt och såg lite småhetsig ut, men Helena Johansson som körde tyckte ju också att det fanns en viss oro för att han skulle eventuellt tömma sig, men på upploppen här så sitter hon ju fin och åker. Det måste vara ganska underbart. Hon fick ju lite presskörka ut flera hästar och bland annat Dotcart Seabrook som är en stark och rejäl häst. Men ja, det är ju läget naturligtvis. Kusken är ju ett av enamfältets absolut bästa. Topp 2 tycker jag personligen och det är Ove Berlin. Och strular inte så är det en bra spik. Marcus Pihlström med gänget där uppe. De är på väg att passera 2 miljoner. Kanske gjorde det i tisdagskväll nere på Gävletravet. De Quick on the Draw höll nerverna på rätt sida. De har hästar och stall i form om vi tittar på 2 Cherie Sund. Var med och fick ett snällt lopp av Karin Nilsson uppe i Östersund senast. Såg lite klurigt ut att få lucka och hon slog en häst som heter Flibuster från Liangen som var riktigt bra i starten efteråt också på Östersund i bara förra veckan. Och jag tyckte att Cherie Sund sista 100 här igår under 15 sista 400 och det är ju ingen lättsprungen bana så jag plockar med den och tror att hon får samma fina läge som hon fick senast så kan hon vara en liten överraskning. 3 Supers Öst hamnade lite illa på på V75 senast. Torbjörn Jansson körde utvändigt och det var inte så mycket att välja på. Hästen hade spår långt ut och jag tycker att hästen höll i grejerna bra. Det känns väl som det är en häst som i alla fall ska med bland de 3 första och Robert Berg, han tränar ju och sköter. Jag har ju koll på hästens träningsrapporter, får väl höra med honom om det är någonting som ändras på eller om man är nöjd med dagsformen. Supertörst, han har ju haft bra form, nu varit i tokigt sist utvändigt ledande, men allt ser väldigt bra ut med han. Det är bra förutsättningar nu och kanske kan till och med bli ledningen. 4 Saxo Holmsminde, den var ju med på Bergsåker förra fredagen och jag tycker väl att det blev lite för hetsigt i ledningen och han orkar ju inte fullfölja. Det var ju Delicious som Robert Berg körde utvändigt och Speedy Delicious och det kändes som att Saxo Holmsminde kanske tömde sig lite motivationsproblem också. Får han ett snällt lopp nu så tror jag definitivt att han är med i segerstriden. V64-3, där har vi lite bilder på nummer 4 Indigo Broline som var med på Solvalla senaste starten. Fick ett snällt lopp i tredje, fjärde par ytter då utav Claes Sjöström och spurtade riktigt gediget upploppen ner. Han fick ju då stryk av den som stod i 1,40 på Åbys V75-tävlingar förra lördagen. Och jag tycker att Indigo Broline visar form. Sen möter han ju ett par hästar som kanske är lite kapablare. Men samtidigt så är han i bra läge och påvisad form. Vi har lite bilder på mitt andra streck då, som Åke Svanstedt kör. Det är nummer 5 She Loves You som kan vara ett singelsträck. Så här såg det ut när vi träffade Robert uppe på gården inför V75 och Sundsvall Open Trot. Och då hade han just fått in henne och det var ju ganska intressant i det läget, berättar Robert. Och vi får väl höra vad som har hänt under vägen fram till den här starten. Chelavsio har vi ju tränat på, var ju olyckligt där när hon kom att hon fick sin spark i hagen. Så att det har tagit tid det här, men det går ju väldigt bra i träning och hon har sett väldigt bra ut allting. Så att normalt sett hoppas och tror jag att hon ska segerstrida direkt. Jag är väldigt nöjd med vad jag har fått i stallet. Vore det tjänstefel om man inte spikar She Loves You att lämna ut den nummer 9 Ariel Boko som Ulf Olsson körde i V75 senast och då gjorde hon ju ett kanonlopp.
Hon kom gilla på det utvändigt, eller Ulf valde att gå ut med henne. Sen hängde hon ju med bra in mot upplopp, och det var ju Nahar och hon som slog som tredje pris, och det kändes nästan som, och som Per Lindtrup bekräftade, att hon hade faktiskt lite sparat i mål när hon inte alls tom när hon kom in, och det var ju faktiskt ett jättebra formbesked. Hon har ju, behöver ju kanske något 3-4-5 starter till framöver våren. Det beror på om man väljer att starta vidare med henne, men vilken kanonmär. V64:ans öppnaste löp tycker jag, det är det fjärde. Jag har kollat igenom arkivet och lite bilder som jag har. Tycker att nummer 4, Brissac Rapid, var riktigt positiv senast för Fredrik B. Larsson. Gick ut utvändigt, ledande häst, 1500 meter kvar. Hade kraft och mod att avgöra sista 100 ändå, och måste vara tidigt sträck här. Bra kusk dessutom. Nummer 6, Space Cadet. Cadet var ju ganska oskriven för mig, men på Östersunds tävlingar senast så gör den ett riktigt, riktigt bra lopp utvändigt. Today's Popular som gled till ledningen tidigt, och den här fick gå utvändigt, och jag tycker inte att Today's Popular har något mycket mer sparat än vad Space Cadet har, och känns som att kanske en fördel. Skulle den träffa och komma till ledningen, då är det intressant. Jag nämnde Today's Popular, och det är den som Henrik Svensson har i träning. Han har också 8 Serious Try som är flitigt i elden nu. Vann på fredag kväll i Östersunds årsfinal, och då körde han till ledningen ganska snabbt, Henrik med honom, och vilken procent han hoppar på Östersunds senaste månaderna. Hela hösten har ju Henrik gått fantastiskt bra. Tycker att han glider undan här och på bra sätt, även om den ryggledaren som Ingvar Söderberg tränar avsluta godkänt, men det såg inte ut att vara någon större fara på torpet, utan det känns som att han vinner ganska säkert ändå. Nummer 11, Theo Tai Tas Set, plockade jag med efter att sett honom i ett provlopp på Bergsåker för en månad sedan ungefär. Då pratade jag med Evert Nylander, pappa till Lars, och man höll på att prata om något lopp uppe i Östersund. Men man har trimmat på, han avslutade på bra sätt när jag såg honom. Jag hade ingen klocka, men täten körde någon 16 sista 5 och han tog nog längre på dem då. Kan ingen mer om hästen, ni kan väl kolla upp arkivet. Tufft motstånd, men ja, jag blev lite småförtjust i hästen. 12 Västerbo Carrera plockar jag med på Ulf Olsson. Har väl i alla fall varit med i lite tuffare gängen det här. Och så nummer 14, Hove Amazing Tomo då, som Åke Svanstedt ska köra åt Robert Berg. Och så här såg det ut på Solvalla i senaste starten. Då har ju Robert den här vita dräkten när han körde, och hon kom ganska illa på det in mot sista svängen där och få leta fritt, och sen gick det fort till slut. Hela upploppet går fort med hela fältet, och Per Lindroth är ju framför honom i stort sett hela upplopp, och det känns ju nästan som att Hove Amazing Tomo har kunnat knipa någon placering till. Nu gick hon i mål med lite sparade krafter, och kanske Robert kan reda ut hur han ser på lopp och hur hon har, vad hon har för dagsform. Amazing Tomo har ju väldigt missflyt där, tycker jag. Hon satt ju fast och ja, dåliga lägen och sådär. Nu visste jag väl också att det skulle bli knepigt det här, men på något sätt känns det ändå som att det ska kunna fungera det här. Jag är mer bekymrad att det blir mycket sand i någonting, då kanske hon är sämre. Men en vanlig vinterdag så ska hon kunna duga. Shockwave får väl titta till på måndag där hur det går, men det ser också bra ut, och definitivt tar hon loppet bra så är jag gynnad av ett lopp i kroppen, för nu har jag mycket paus på henne. Rasmus har ju också under med ett lopp i kroppen på Gävle, har ju vila före det, och förutsättningarna är nog bättre. Jag tycker han är bättre när han är med där framme och fick styra av tempo själv. Vi går till avdelning 5, och där börjar jag med en på startfållan, nummer 3, Linse Von, som jag blåste upp efter värmningen senast, och hade lite missflytt tycker jag. Kent Åklund körde till ledningen med Per Lindroths häst och led ju i ganska stor stil. Men följer då Malinse Von genom sista kurvan här, så blir det till slut en galopp, och hon såg jättefin ut då, och Martin Ljusa, han sa att troligtvis så blev hon lite smårädd för den trånga situationen. Det var inget strul att han körde upp inom sulke eller något sådant, utan det var bara helt enkelt att hon spratt rätt upp och han påstod att han hade helt okört. Det loppet vinner jag om jag kommer rakt fram där jag låg, sa han. Men nu tyckte väl han kanske att det såg lite tuffare ut. 5 Shockway har ju en halvrad, den får ni följa upp på måndag kväll på Bergsåker. 9 Fonsan Sund var med på V75 i det lopp som Ville Karilakte vann med Stig och Johanssons häst. Och Fonsan och Karin Nilsson hamnade åt råttorna. Vi har en del av inledningen av loppet, och första
kan man säga 600-700 metrarna så sitter hon ute i tredje spår. Och hon följer tycker jag hela loppet på bra sätt. Det gick nu 10-11 på täten sista 500. Fonsan satt dessutom i rygg på Vackeras som skulle vara en bra rygg då, men Vackeras var inte på humör den dagen eller om det var något annat som gjorde så att hon kan man säga hon gick ut i tredje spår igen. 700 kvar i rygg på Vackeras och då kändes det som att hon kan man säga säkert i 1000 meter var ute i tredje spår. Marcus Pihlström rapporterar knallform och jag tycker att hon kan vara ett kul streck. Favorit blir nummer 11 Clumsy Lazy Lose med Ulf Olsson. Vann på bra sätt från ett dåligt läge senast inom V4 och är given tycker jag på kupongen. Fyra hästar där. Spik i sista avdelningen, Leif i första och 9 Mel Odin i den sista avdelningen. Tycker att hästen som ni ser på bilderna här var strålande bra på Bergsåker. Kan ju faktiskt vara lite tuffare nu då han står 20 sämre på man att Rhinodox och Juli Järven. Men det känns som att Micke Melanders häst är i knallform och jag har inga betänkligheter att spika för att så bra som han är i ordning så är min känsla är att han är speedigare än de flesta konkurrenterna. Där kan ju Järvs Rasmus Åke Svanstedt på start vara väldigt intressant. Han var ju med i tisdags kväll han också inom V75 på Gävle så det får ni väl kolla upp. Nu finns det ju lite bilder som vi har på både Rhinodox och Guljärven ifrån Bollnäs senast. Och de visar form bägge två. De står ju som sagt var 20 bättre. Och så här såg det ut ungefär in på 300 meter kvar in på upploppet så har ju Guljärven gått ett kanonlopp sista 600. Drar ju fram Rhinodox hela vägen och det är ju Thomas Pettersson som kör Rhinodox här i sin röda och blå dress och strax före mål så kändes det som Gula Järven fortfarande hade greppen men på mållinjen så blev det Rhinodox. Varför jag varnar lite för dem båda det är att de står 20 meter bättre och dessutom att Rhinodox är en sanslöst bra vinterhäst. Och dessutom tror jag personligen att banan blir lite mer passande åt honom. Jag tror att den helt enkelt blev lite för lös V75-dagen för han var inte alls lik även om han gjorde ett anständigt lopp. 216 rader, det kör vi på den här lördagen då vi kör V64 och eventuellt så kommer det en liten intervju här efter vårat utlägg av våran V64-system. Snart dags för nytt år, Robban, och vi från Tips TV Bergsborg ska ha ett riktigt gott slut och ett gott nytt år. Hur känner du inför det som har varit 2014? Ja, vi har ett fantastiskt 2014. När vi pratar om det här har vi fortfarande 50 hästar som ska starta den här sista veckan. Och vi har ju en liten förhoppning att vi ska lyckas med 30 miljoner till stallet. Det vore ju fantastiskt. Ja, jag är jättenöjd och stolt över vad vi presterar det här året. Så att, hoppas att vi kan göra något liknande nästa år. Men det blir mycket nytta givetvis med flytt och grejer. Man kommer in i allting. Men givetvis vill man ju komma tillbaka de siffror man har varit på. Och så vill jag säga gott nytt år på er allihopa.